Jesper, vi har ju en jättebra nyhet. Vi sänker nu priserna för kollektivtrafik, för buss och tåg i hela Värmland ordentligt. Och det är ju en helt otroligt bra nyhet för oss som är miljöpartister. Och du har ju drivit väldigt mycket av det här. Kan inte du berätta vad som händer? Jajamän, ja, det är en bra nyhet för alla i Värmland skulle jag säga. Vi sänker priserna på både tåg och buss i hela Värmland. Och det är enkelbiljettpriserna vi siktar in oss på. Ja. Och det är ju det priset som många jämför med när de ska välja mellan att ta bilen eller ta bussen eller tåget då. Vad mycket sänker man med om man tänker liksom i procent? Ja, sådär. Vi sänker mer på de längsta resorna i Värmland. Ja. Så tätortstrafiken 10-15%, 1-2 zoner i Värmland, då är det 15-20%, och de längsta resorna som är 3 eller 4 zoner, då sänker vi med 20-25%. Det är ju jättehäftigt. Ja, det är bra. Det... Men berätta, varför har ni landat i det här? Liksom? Hur kunde man få med sig resten av alla politiker på det här jättebra beslutet? Jo, men vi tror faktiskt att det här kan vara lönsamt ekonomiskt också på några års sikt. Mm. Det finns studier som pekar på det, att just enkelbiljettpriserna, om de är för höga, så är det många som avskräcks från att dra sig till kollektivtrafiken. För det är det man tittar på och jämför med liksom, när man tänker bil eller buss idag. Oj, jösses, vad dyrt det var. Ja, men det är liksom ett skyltfönsterpris som man jämför med. Och man jämför ofta med marginalpriset för en bilresa till exempel. Då, som är kanske bränslekostnaden bara. Men egentligen är det ju kanske billigare att åka buss eller tåg om man jämför med hela kostnaden. Mm. Men nu så tror vi ju att med den prissättningen som vi tar nu så kommer resan att öka, och då får vi in mer intäkter på våra tåg och bussar sammanlagt, även om priset är lägre. Just det. Så då är det en win-win, alla vinner på detta. Vad häftigt, och jag tänker nu efter pandemin så behöver ju folk börja typ lära sig igen och ta bussen och åka tåg. Liksom. Exakt. Så det är väl också en morot. Jajamän, och det är guldläge nu tror vi när resandet har minskat under pandemin. Med de restriktioner som har varit. Och så ska vi ta igen det här och vi ska vinna nya resenärer också. Vad händer med andra biljettpriser? Liksom? För det här var enkelbiljett. Ja, enkelbiljetterna. Ja, i vanliga fall så brukar vi göra en höjning på 3% i snitt på alla biljettpriser. Ja. I år så håller vi inne med den. Så att inga priser höjs helt enkelt. Vi fryser det som inte sänks. Okej. Okay. Mm. Ja, men så himla bra nyhet. Bra jobbat i Region Värmland att få till det här. Det kommer bli en lycka för hela Värmland att kunna resa mycket billigare framöver. Det blir väldigt bra. Mm.